Det är det. Tjena! Tjena Christer, kul att se dig igen. Kul att se dig, Sanity for Sweden, min favoritkanal. Ja, tack så mycket Christer. Du ska sluta berömma min kanal så mycket, det känns lite konstigt. Ja, nej men... För att du gör ett fantastiskt jobb. Ja. Men i alla fall, det är jättekul att snacka med dig igen. Ja, nej, det är alltid kul. Vi har precis pratat lite om situationen i Filippinerna. Mm. Och det du berättar är avskyvärt. Det är fullständigt fruktansvärt. Det finns inte ord faktiskt för att beskriva den här idiotin som vi ser just nu. Med nedstängningar och restriktioner och superkorkade regler och hur folk lider av det här. Det är förskräckligt helt enkelt. Jag menar, tänk dig om vi ser det här på lite tid runt om i hela världen. Hur många fler kommer dö av depression och svält och liksom bli galna med allting som händer, än hur många som kommer avlida av ett säsongsvirus. Exakt. Det finns ju en undersökning faktiskt från FN som visar att lika många har dött på grund av nedstängningarna som av viruset självt. Och att de flesta som dör på grund av det här, det är yngre människor i fattigare länder. Och de som dör av influensan är i majoritet äldre människor i rika länder. Men antalet är detsamma enligt den rapporten jag läste. Nu ska vi också veta att de här dödstalen är ju kraftigt upphaussade eftersom folk kan beskrivas som döda av eller med influensan om de dör i Sverige är det 28 dagar. Så att om de har testats positivt och sedan dör inom 28 dagar så räknas de som en influensadöd. De kan alltså ha dött av någonting annat. Så att det är en förskräcklig utveckling och det är helt sanslöst att de gör så här. Våra makthavare. Det är otroligt. Jag hoppas att straffet blir hårt. Karma som de säger. Ja. Precis. Jag menar... folk kommer att resa sig upp och straffa dem. Det är bara en tidsfråga tror jag. Vi har ju alltid säsongsinfluenser och vad jag gör inför en säsongsinfluensa när jag ser att folk börjar bli sjuka, det är ju att dels äter jag hälsosammare. Jag kanske tar något extra tillskott, C-vitamin eller D-vitamin eller vad det än är. Men att stänga ner hela världen för någonting som bevisligen inte har gett en överdödlighet. Som du säger, det är många i de fattiga länderna. I Sverige har vi sett de äldre, men de har ju underliggande sjukdomar. Och sen kanske mer i de här gettorna, invandrartätare områdena. För de äter sämre kost. De är 20 man i en lägenhet, så då, självklart så influensan sprids ju då. Va? Men den här hela världspaniken, varför? Ja, men det måste finnas en idé här som ligger bakom. Jag pratade med min pappa för ett tag sedan om det här med isolering. Och som jag har växt upp med den här kunskapen och att för att bygga upp ett bra immunförsvar så behöver du träffa andra människor. Du behöver vara ute, gräva i jorden, påta, träffa folk, umgås med folk. På det viset, det är som en muskel. Immunförsvaret. Du måste hela tiden se till att immunförsvaret får jobba för att du ska kunna skydda dig. Jag menar, det har man ju, jag har fattat det. Jag trodde alla hade förstått det. Liksom, till exempel äldre människor som på senare år mer och mer isolerar sig och så får de besök av barnbarnen och så blir de jättesjuka. Folk känner ju till det här. Folk måste
använda sitt immunförsvar. Ja, nej, men det är ju liksom precis som du säger. Och sen behöver man sol, man behöver lite motion, sitta inne och inte träffa någon. Det tar ju bort hela immunförsvaret. Jag menar, man behöver inte vara raketforskare för att förstå att du måste ju få bakterier för att kroppen ska kunna jobba emot bakterier. Så helt plötsligt så har du inte träffat en människa på 6 månader och så kommer det någon som har den minsta lilla sjukgrejen. Då är det klart, då kan inte kroppen jobba bort det för att du har inte byggt upp. För du bygger ju faktiskt upp, det är det man säger, man bygger upp ett immunförsvar. Ja. Men jag trodde att det var allmän kunskap. Verkligen. Det är som folk har, om de har känt till det här så har de glömt det. När det här kom. Och tyckte att, ja men isolering, det låter väl som en fantastiskt bra idé. Men det är det ju inte. Nej. Det är en värdelös idé. Jag menar, folk måste ju känna till det här med immunförsvaret. Jag menar, det finns ju hur mycket historia om det här som helst. Som när européerna kom till Amerika. Till exempel. Indianerna dog ju som flugor när de blev utsatta för de här nya bakterierna. Det här måste ju folk känna till. Men det är som om de har glömt det bara. Hade jag varit, nu är inte jag medicinskt utbildad, men hade jag fått bestämma, det har jag gjort precis tvärtom. Äldreboende hade jag sagt, öppna upp dem, låt folk gå ut, motionera, få sol, umgås. Vad gör Sverige när de stänger ner dem och så dör de som flugor? Ja. Jag fattar inte. Men de kanske är bättre vetande. Vi har ju en statsminister som kan det här. Han är bra. Nu fick jag mig att skratta. Ja, det är en härlig kille. Ja. Ser bra ut sen är det ju också, jag tror vi har tagit upp det här förut, men vi har ju då Världshälsoorganisationen som vi betalar miljarder för. Och så kommer det då, först en epidemi, sen kallar de det för en pandemi. De får kalla det för vad de vill, det spelar ingen roll. Men om vi betalar alla de här miljarderna till WHO, då borde ju de ha varit förberedda. Ja. Om du driver ett företag så liksom vet du att det är löning den 25. Då måste du betala, du är ju förberedd på det hela månaden innan. Ja. Men vad tog WHO vägen när det här började? De bara försvann. Du känner kanske till det, att den största donatorn eller sponsorn av WHO är Bill Gates. Tidigare var det amerikanska regeringen, eller USA alltså. Men sen drog ju Trump ner stödet till WHO och då var det Bill Gates. Så det är hans baby liksom. Jag menar, den informationen, bara den informationen borde få folk att reagera. Jag gjorde... Ja, förlåt. Ja, varsågod. Jag gjorde ett program i maj förra året. De hade ju den här grejen i New York på ett hotell. De kallade det 201, vilket 201-file i militären är ju... Alla har en 201-file. Det är en file på dig och på mig och alla som är i militären. Och de gjorde ju en... vad kallar man det för? En pandemi... en träning för om det skulle bli en pandemi i oktober 2019. Och vem finansierade? Jo, det var ju Bill Gates. Och 3 månader senare så är det en pandemi. Ja, det är underbart alltså. Ja, det är som jag säger, alltså, det här jobbet som du gör och som jag gör, det är väldigt enkelt egentligen. Vi behöver bara peka på vissa grejer. Det finns så mycket information som folk borde reagera på. Och det är bara liksom att visa på det. Och de som inte reagerar trots den här informationen är, som jag menar, idioter. Jag har inga problem med att kränka folk när det gäller det här, för att det är så lätt att förstå att det är någonting skumt med hela den här
grejen. Så att, ja, jag tänker att de är idioter. Eller så sover de, helt enkelt. Hur mycket kan man sova? Alltså, man måste ju vakna någon gång och ha lite sunt förnuft. Precis. Ja, det är sanslöst. Men så, det är som om folk inte... Alltså nu pratar jag om jag vet inte hur stor grupp det här handlar om. Alltså, som inte reagerar, som inte verkar bry sig. Men det är som om de har ingen lust, de har ingen ork att ta reda på. De föredrar den här bilden av att allting funkar och att experterna och myndigheterna tar hand om oss. Allting flyter på. De vill inte höra någon annan sida av det här, att det skulle kunna finnas något problem, för då skulle de kanske vara tvungna att på något sätt engagera sig. Att det, ja, och jag skulle älska att få veta hur många det här handlar om. Jag tror att det finns en enorm massa människor som har vaknat nu och som sitter och snackar om de här sakerna med varandra och över köksbordet. Jag skulle älska att få veta hur många det är. Hur stor procent är det av svenskarna till exempel som har börjat vakna till? Men kolla, vad är medias och statsministerns största problem? Det är att Moderaterna, om de kommer till makten, ska ta bort demokratin. Alltså... Varför granskar inte media det här? För de kan ju ta upp det med många specialister och låta alla få en chans att uttala sig. Men vad gör regeringen? Jo, de ökar pressstödet istället. Då köper de ju median. Och många läser ju faktiskt de här tidningarna och tror på vad median skriver. Och då blir man ju hjärntvättad. Jag har kollat på statsministern sista tiden. Han ser inte frisk ut. Jag kan tänka mig hur det är att agera på det här sättet som han gör. I ständig konflikt med honom själv på något sätt. För jag tror, många kanske inte håller med mig om det här, men jag tror att den här killen egentligen innerst inne har en del sunt förnuft. Och han så tvingas liksom jobba emot sig själv varje dag. Han måste ju liksom drabbas, det måste påverka honom på något sätt. Jag tycker han ser inte frisk ut, den här karln. Jag tror att det tar väldigt, väldigt hårt på de här människorna. Ja, och jag menar, man behöver ju inte tycka om någon. Eller tycka personen är bra eller dålig eller vad det än är. Men man kan ju fortfarande försöka se deras situation. Jag tycker inte om honom. Men jag kan se vilken rävsax han sitter i. Precis. Ja, jag tror att det sliter enormt på de här människorna som gör det här mot sitt eget folk. Han vet ju vad han har sagt tidigare. Till exempel det här med pensionerna i Sverige. Ja, vi ska ta hand om våra pensionärer. Och han har tjänat mycket på att snacka om pensioner inför förra valet. Och nu har han haft de här åren på sig. Ingenting har hänt med pensionerna. De gjorde en höjning för, jag tror det var 2 år sedan. Där de fick liksom, jag tror det var 90 spänn i månaden eller något sånt där. Jag tror det kan ha varit lägre till och med. Men jag menar, vad får du för det? Du får en pizza. Ja, om du har tur. Ja, precis. En dålig pizza. Ja. Så det där måste vara jäkligt jobbigt för honom. Men nu har han ju taktik, va? Och den körde han ju också förra valet. Och det är det här med demokrati och rasism. Han bara gapar och skriker om det och så tror han att han ska vinna valet igen på det, va? Jag tog ju upp det i mitt program idag. Jag tror det var idag eller om det var igår. Jag kommer inte ihåg, men varför ska man vinna ett val på smutskastning istället för att ta fram ett bra program och vinna valet med ett bra program? Men okej, då vinner man på ett bra program och sen kommer man ju aldrig genomföra det. Men
Hade jag varit strateg så hade jag hellre velat vinna med ett bra program än att vinna med smutskastning. Ja, självklart. Men jag tror att de har ett jätteproblem, alltså sossarna i Sverige. För att när de ska presentera sitt program, till exempel det här med pensionerna, ska de säga, vi kommer att höja pensionerna. Ska de gå ut och säga det igen? Igen. Ja, jag menar hur pass trovärdigt är det? Så de har naturligtvis ett problem med att tala om vad de ska göra. För de har ju haft de här åren på sig nu. Och ingenting har hänt. Så att det kan vara det. Alltså att de har inget att komma med helt enkelt. Nej, de kan ju inte ha någonting att komma med. För att de skyller ju fortfarande på tidigare regeringar. Ändå har de varit i makten, vad är det nu, 7 år? Jag tror det, ja. Ja, men om jag köper ett företag så tar jag ju tag och försöker fixa till det imorgon. Jag väntar ju inte 7 år och säger att ge ni mig 4 år till så fixar jag till det. Jag ska ju få sparken lika fort som... Ja, du förstår vad jag menar. Ja. Ja, De är också väldigt tysta när det gäller det här med EU-pengarna. Det är så 150 miljarder som ska pytsas iväg till länder som Spanien, Italien, Grekland genom Bryssel. Bryssel ska bestämma vad de här pengarna ska gå till. Ja. Och det där är de ganska tysta med. Alltså det är ingenting de vill skryta om. 150 miljarder, jag menar, ta bara pensionerna till exempel. Vad skulle det kunna göra för våra pensionärer? Hur mycket som helst. Men har du ett samhällskontrakt med Bryssel eller har du ett samhällskontrakt med Sverige? Ja. Jag menar, de andra har ju också hängt på. Det är skrämmande. Moderaterna, KD, vad jag förstår, hänger på när det gäller det här. Och det går alltså till att betala kanske, du vet i Grekland till exempel, kan du gå i pension när du är 55. Ja. I Spanien pratar de om, jag vet inte om de har infört det, medborgarlön. Det här är vad våra framtida generationer i Sverige ska betala för. Kanske. Jag vet inte var de här pengarna kommer att hamna till slut. Men grejen är att vi har ju inte de här pengarna så att vi ska låna upp det ifrån internationella finansinstitut för att de ska kunna gå i pension tidigare och vi ska betala av lånen. Ja, det är ingenting man vill skryta om antar jag. Så det är bättre att skrika rasism under valrörelsen antar jag. Jag tror att det är det de kommer att göra. Rasism och fascister överallt. Men jag tycker de borde tröttna på det där för att jag har rest runt i hela världen i 30 år. Och det minst rasistiska land jag har varit i är Sverige. Däremot är ju rasismen mellan de invandrande grupperna i olika paket, den är ju fruktansvärd. Men det är vi svenskar som vi kallar rasister. Ja. Men araberna tycker inte om somalierna tycker inte om tunisierna tycker inte om marockanerna och så kan man hålla på sådär i en soppa. Ja visst, och muslimerna gillar inte judarna. Nej, det märks ju i Malmö. Ja, judarna känner inte att de är trygga i Malmö. Nej. Och det är fruktansvärt. Va? Jag menar, alla ska ju vara trygga i ett samhälle. Men alla de här olika nationaliteterna kommer ju aldrig kunna samarbeta. Det har ju aldrig funkat i världshistorien. Och det kommer inte börja funka bara för att de har åkt tunnelbana i Sverige. Nej. Precis. Det mångkulturella experimentet har ju misslyckats. Och jag menar... Jag tycker om olika kulturer. Jag tycker det, i och med att jag, då som jag sa, jag reser så mycket. Jag tycker det är underbart att åka till nya länder. Men det är ju där jag vill erfara deras kultur. Det är ju inte när jag åker till Rinkeby i Stockholm. Nej, så är det. Ja. Apropå det här med
med influensan. Jag läste en artikel i Aftonbladet faktiskt där de berättade om det här med dödligheten. Och att dödligheten nu, och det är enligt en rapport ifrån FN, dödligheten är på grund av restriktionerna och nedstängningarna är nu lika hög som dödsfallen från själva viruset. Och att det är folk i fattigare länder och framförallt yngre människor som dör på grund av nedstängningarna. Medan folk som dör av influensan är äldre människor i de rika länderna. Så att, det där kommer från FN. De drar ju en annan slutsats av det här naturligtvis. Men det har rapporterats i Aftonbladet i Sverige. Dessutom gjorde Aftonbladet en jämförelse mellan 2020 och jag tror att året var 1993. Därför att 1993 var ett influensaår med lite mer allvarlig influensa. Och dödligheten, om man jämför de här två länderna så var det, eller de här 2 åren så var det samma antal människor som dog. 97 000 har jag för mig. Och då ska man ju veta att 93 var ju befolkningen mycket lägre här i Sverige. Så att den här informationen kom ut, men det känns som om de helt enkelt bara ignorerar den här informationen och kör vidare på samma spår om att de ska styra det här på något sätt. Så att, men informationen finns i alla fall tillgänglig för vem som helst som vill veta. Nej, det är ju... Jag menar, vill man hitta information om allting så finns det ju på nätet idag. Det är ju där vi är så lyckligt lottade som har internet. Men ibland funderar jag på, vill folk veta? Ja. Nej, visst. Vi pratade kort om det. Jag tycker det verkar som att, jag vet inte hur stor procent det här handlar om, men jag tror att många människor som jag själv känner faktiskt också, måste jag säga, de helt enkelt inte orkar studera vad det skulle kunna finnas för ologiskheter i det som händer just nu. De har för mycket att göra. De är upptagna med sina cellphones. Jag blir lite cynisk. Men det är som om de inte orkar med det här. Det är enklare att tänka sig att allting är bra. Våra myndigheter och experter har allting under kontroll. Vi gör bara som de säger och så kan vi fortsätta leva som vi gör. Det är någon sorts slö mentalitet som existerar. All den här informationen som du säger finns tillgänglig. Det är bara, och det är så lätt att hitta de här konstigheterna. Ja. Nej, och vad jag tror är ju att saker har varit lite för lätt för folk så att de har blivit bekväma. Men nu kommer vi gå in då i en lågkonjunktur och en recession och allting. Helt plötsligt kommer det inte bli lika lätt för folk. Men då måste de ju faktiskt börja vakna vare sig de vill eller inte. Ja, precis. Det är liksom vakna eller gå under. Ja. Så det är det bistra verkligheten. Jag har en idé om att folk kommer komma tillbaks till lite mer gamla sätt och de gamla metoderna för att överleva. Till exempel det här med barter tror jag kommer att utveckla sig. Där man under radarn liksom börjar byta varor och tjänster med varandra. Det kan jag tänka mig. Ja, det är mycket som kommer förändras. Ja. Jag tänker mig att det kan bli så faktiskt. De som kommer få det väldigt tufft i framtiden, tänker jag, det är de som är helt beroende av bidrag idag och helt enkelt inte kan producera någon vara eller en tjänst
utan måste ha bidraget för att överhuvudtaget överleva. Pengarna tar ju slut så småningom. Ja, jag menar, de trycker upp mer pengar, men det blir ju bara en dålig cirkel. Va? Det måste ju produceras varor och tjänster för att ekonomin ska kunna gå runt. Jag menar, ett tryckeri som trycker upp en massa pengar, det är ju jätteenkelt, men det skapar ju ingen ekonomi, utan det är bara en konstgjord andning. Jo. Ja, det kraschar ju. Ja. Det är bara att titta på vad som hänt i Venezuela till exempel, eller i Zimbabwe. Eller. Så att förr eller senare så kraschar det ju. Ja, du kommer att se folk med skottkärror och sedelbuntar när de ska köpa sitt bröd på morgonen. Ja. Nej, det är en skrämmande beskrivning, men jag vet inte, vad ska man göra? Det är jättesvårt, va? För framförallt för Sverige, där vi har politiker som inte har någon varken utbildning eller kunskap om hur världen fungerar. Och de ska då styra landet. Ja, det är svårt att se slutet eller ljuset i tunneln, om vi säger så. Ja, det är det. Jag tror att en allvarlig situation skulle ju vara ifall de här samhällena utvecklar sig till polisstater. Då får ju även sådana som vi det tufft, naturligtvis. Om vi inte ser den utvecklingen, utan vi ser bara hur det liksom sakta går under, liksom bara försämras. Då tror jag mer på ett överlevande för människor som kan överleva själva. Och att folk börjar förena sig med andra som också kan producera varor och tjänster. Så där känner jag mycket mera hopp. När det gäller polisstater så vet vi ju genom historien att det blir förskräckligt. Och kanske framförallt för de som har lite ryggrad. Så jag menar, folk det måste lära sig sig från historien. Vad sa du? Folk borde ju lära sig från historien. Ja. Men sen är det ju också så att vi har ju en ny generation som kommer fram nu, som är i den här internetvärlden och allting. De har inte upplevt hur det var för oss som är lite äldre. Jag menar, när jag gick ut i skolan, det var ju rakt in och jobbade på helger, och idag tycker de ju att jag vet inte vad de gör. Så jag har svårt att identifiera mig med många unga idag, för att de har en helt annan verklighetssyn. Okej. Det kanske kommer tillbaks lite det här, precis som du sa tidigare, att varför ska jag gå in och kolla det här med influensan? Staten tar ju hand om mig. Ja. Jag vet inte. Det är jättesvåra frågor, men tyvärr så måste ju de här grejerna lösas på något sätt. Jo. Så är det. Men jag tror inte dagens politiker är tillräckligt kunniga för att göra det, om jag säger lite diplomatiskt. Nej, de är ju alltså majoriteten av dem är ju globalister. Och jag tänker att det kanske är så att de har helt enkelt tröttnat på det här med demokrati. Jag menar, varje år så måste de ut och berätta för folk vad de ska göra, och så kanske de får lite röster, och sen måste de förhandla med andra partier för att bilda någon sorts majoritet. Sen ska de genomföra sin politik. Och jag vet inte, men jag tänker mig att folk som jobbar på det här sättet, de kan tänka, nej men det här med att låta folk rösta, jag vet inte, det verkar inte funka speciellt bra.
Jag är ju fantastisk. Du vet, som en kille som Stefan Löfven. Han har säkert en väldigt positiv syn på sig själv. Och ändå så har han svårt att ragga röster. Så han kan nog känna frustration över det här och tänka att ja, men det vore nog kanske bättre om jag gör karriär som globalist och blir en del av det här den nya världsordningen. Och så skippar vi det här med val och slipper vi hålla på och tjafsa med folk. Bättre om vi tar hand om allting och genomför den här förändringen nu som skulle innebära att jag får ett bra jobb någonstans i någon myndighet inom den nya världsordningen och så kör vi bara. Så får de säga vad de vill, de här människorna som ändå inte röstar på mig. De försöker ju förändra innebörden av demokrati. Ja. Det betyder egentligen folkets vilja, men vi såg ju det efter valet 2018 när de kohandlade till höger och vänster för att behålla makten. Det var ju egentligen ingen demokrati, för folk fick ju inte vad de röstade på. Nej, precis. Ja, det är ju rätt mycket snack om det just nu i Sverige. När Stefan Löfven, han gjorde en intervju nyligen där han menade att om inte sossarna kommer till makten så är demokratin hotad. Ja. Och det där är ett underbart uttalande. Alltså, det är många som har hakat på det där. Det är många som har reagerat på det, tack och lov. Men det är antagligen så han tänker. Mm. Att demokrati gäller de som tänker som han. Mm. Och om man inte tänker som han så är det inte längre demokrati. Jag vet inte hur han får till det där riktigt. Men alla som röstar på ett annat parti eller stödjer en annan typ av regering är liksom inte berättigade till demokrati. Då försvinner demokratin. Det är helt fantastiskt uttalande som han gjorde. Ja. Retoriken är så jag förstår inte vilka rådgivare han har, va? Men det är precis som du säger, det verkar vara så de tänker. Mm. Men, jag vet förra valrörelsen så gömde de ju Stefan Löfven. Ja. Apropå rådgivare. Kommer du ihåg det? Ja. Ja. Till exempel när de hade Almedalsveckan. Du vet, där alla politiska partier är representerade, alla partiledare kommer dit. Media stormar in. Men inte Stefan Löfven. Han var inte där. Nej, men det var ju en taktik som de hade, för han är inte speciellt bra i relationen i en live-intervju. Mm. Han gör ofta bort sig. Sossarna vet ju om det här. Ja, så jag får se, det ska bli kul att veta hur de gör i år. Eller inför det här valet. Mm. Ja, men ibland så tänker jag ju det också, att vi har ju så otroligt mycket bra folk i Sverige. Men det bästa sossarna får fram, det är Stefan Löfven. Ja. Hur fixar de det? Ja. En gammal fackpamp, va? Det är mystiskt. Ja. Jag tycker det är likadant med Joe Biden. Ja. Detta enorma land, vad är det? 300 miljoner människor eller något sånt där. Ja. Och det bästa de hittade var Joe Biden. Ja. Det är ett mysterium för mig. Ja. Jag menar, han har 47 år var det i politiken. Jag har frågat mina vänsterkompisar som håller på Demokraterna. Kan ni säga en enda bra sak Joe Biden har gjort på de här 47 åren? Nej, men han måste vinna valet. Så kan ni säga någonting om Donald Trump? Ja, hans hemska Twitter. Mm. Liksom... jag bara skakar på huvudet. Okej, han kanske gör lite blunders på Twitter, eller gjorde, han får inte vara där längre på Twitter, men
Joe Biden, som ingen vet någonting bra han har gjort. Nej. Och så säger de att han fick 85 miljoner röster. Ja, just det. Jag tycker det är likadant med Obama faktiskt. Ja. Jag snackade med en gammal vän faktiskt inför det förra valet 2016. Där jag sa liksom, jag gillar Trump, jag tror att det kommer att bli en bra president. Och han tyckte jag var en idiot. Och då frågade jag honom faktiskt vad han tyckte om Obama. Och då sa han, om jag gillar Obama. Han är bra. Och då frågade jag honom, väldigt bra fråga faktiskt som du ställde där. Kan du nämna någonting som Obama har gjort som var bra? Och han hade ju ingen aning. Han hade ingen aning om vad Obama hade gjort. Jag brukar säga att det var 8 förlorade år. För det enda Obama var bra, det var att stå för en teleprompter och prata. Man fick ingenting gjort. Han var karismatisk. Mm. Det var han ju faktiskt. Ja, men det var ju det enda. Och jag tycker att ett land ska drivas som ett företag. Och du måste få saker och ting gjort. Jag menar, kolla i Sverige nu. Sjukhusen krackelerar, skolorna krackelerar, vägarna krackelerar. Annan infrastruktur krackelerar. Tågen går inte i tid. Och vad gör de då? Då diskuterar de snabbtåg. Kan vi inte ta hand om de tågen vi har just nu istället? Så hade jag tänkt om jag hade varit företagsledare. Då som Stefan Löfven faktiskt är. Jag vet inte. Kanske det är så här att det är inte lika kul, tror jag. Lika inspirerande att ta hand om det som finns. Liksom. Du har en gammal bil som börjar falla ihop. Det är inte lika roligt att liksom renovera den och fixa till den och se till att den funkar. Det är mycket mer intressant att ta lite mer skatter, köpa nya grejer. Men det är ju lite också, det här är ju politiken. Vi säger att regeringen nu skulle börja försöka piffa upp tågsystemet. Då erkänner man ju att man har låtit det förfalla. Och det ser ju inte bra ut politiskt. Nej, just det. Det är lite chicken and egg där, va? För att de vet hur mycket det behövs för att få tågen att gå i tid. Men det är faktiskt de som har lagt pengar på annat och låter det förfalla. Och så ska det komma upp ett val nu, så börjar vi göra någonting åt den här så kallade infrastrukturen. Då erkänner vi att vi har misslyckats. Och då är man ju lite som ett barn som har stulit godis. Va? Man springer och gömmer sig och håller tyst istället. Jag vet inte. Jag kanske tänker annorlunda, men egentligen vad Sverige skulle behöva under en period, det är faktiskt en diktator som vill rensa upp träsket. Ja. Som inte bryr sig om politiska poänger. Ja, de här gubbarna finns ju faktiskt. Inom politiken till och med. Jag har ju sett dem, de finns. En som inte finns med i politiken, men som jag skulle definitivt vilja se som statsminister i Sverige, det är ju Leif Östling. Ja, han är ju hur duktig som helst. Va? Han har ju verkligen, jag menar, vad han har gjort för svensk industri är ju helt fantastiskt. Ja. Och vad gör han? Han gör en intervju med Swebb TV. Det fanns sparken ifrån Södertälje Science Park istället. Va? Ja. Men den killen, jag tror att om han skulle vilja ta sig an det här, då skulle han få ett enormt stöd i Sverige. Folk gillar honom, tror jag. Det är bara media och etablissemanget som ogillar honom. Det är en bra kille. Och han skulle kunna... Han behöver inte bli diktator. Han behöver bara leda ett parti. Och han kommer få det här stödet. Man behöver ju en riktig krigare som är orädd. Som inte bryr sig om ifall han råkar kränka någon. Utan
säger som det är och har den här handlingskraften som behövs för att faktiskt genomföra det. Vi behöver en sån gubbe och så behöver vi ge honom ett enormt stöd. Gärna 50-60%. Då skulle vi kunna hända någonting. Därför nästa val, oavsett hur utkomsten blir, så kommer det ju fortsätta vara massa kohandel. Ja. Och det är ju... jag litar inte på Moderaterna och Kristdemokraterna för 5 öre. Nej. Jag litar ärligt talat inte ens på Sverigedemokraterna idag. Nej, det är inte jag heller. Tyvärr. Jag tycker de har blivit en del av etablissemanget. Kanske inte helt och hållet. De står ju fortfarande för någon sorts förnuft, tycker jag. Men jag litar inte på att det ska kunna hända någonting egentligen. Jag tycker att de har backat på det här med återvandring. De backade när det gällde EU. Och de vill in i finrummet. Ja, nej, det är där pengarna finns. Ja, det är tråkigt. Ja. Nej, men Leif Östling, någon utifrån, någon som inte har med politik att göra överhuvudtaget. Ja, det stämmer ju. Men vi såg ju med Trump som inte var politiker. Han försökte ju vända skutan, men då får han hela median emot sig för att då blir han obekväm. Och det tycker inte varken media eller resten av etablissemanget om, utan det ska ju vara folk som bara är bekväma. Ja. Och det funkar inte. Det funkar inte ett företag, det funkar inte en regering, utan du måste ju vara obekväm för att kunna få någonting gjort. Precis. Man ska nästan trivas med att vara obekväm, tror jag. Ja. Men då får man ju drevet efter sig och ja, jag vet inte. Men okej. Det är 1,5 år kvar till valet, men ska det här som Socialdemokraterna håller på med nu bara spotta skit och inte prata sakpolitik, då kommer ju flera andra partier följa efter. Och vem blir lidande? Jo, det är svenska folket. Jag menar, vad heter han, den här försvarsministern som var ute och målade grisar och Damberg och Johansson står upp och liksom bara spottar skit. Och sen det här med, som du sa där, Löfven om demokratin. Och vad gagnar det Sverige och svenska folket att hålla på med det här snacket? Det går inte in för mig. Skulle de istället säga det att det här är våran politik, det här är vad vi vill göra. Nu kan de ju inte göra det med att de har brytit alla löften de har sagt. Precis som du sa, de kan ju inte börja gidra pensioner igen. För de höjer ju aldrig pensionerna. 2020 ingen skatt på pensioner och vi ska höja med 2000 kronor, säger Stefan Löfven, så får de 5 kronor. Va? Men de kommer säkert köra det här racet igen när det börjar närma sig nästa val. Men kommer pensionärerna gå på det en gång till? Bra fråga. Jättebra fråga. Jag tror att de som röstar på sossarna idag framförallt, det är ju, jag tror att pensionärer fortfarande, många röstar på dem. Men sen har de ju stora väljarskaror bland invandrare. Och den väljarbasen tror jag de har ganska starkt faktiskt. Ja, i och med att, jag menar, om du ger mig pengar så kommer jag rösta på dig. Ja, precis. Om jag bara får sitta hemma och inte göra någonting, gå ut på torget och sitta och dricka en kaffe, kommer in pengar en gång i månaden på kontot. Jag menar, självklart så stödjer jag ju dig. Ja. Jag stödjer ju inte den som vill att jag ska behöva gå till jobbet. Precis. Jag menar, det måste ju svida i sossarnas hjärta. Det här att de har förlorat arbetarna. De har gått till Sverigedemokraterna. Ja. Det måste ju kännas svintufft. Ja. Och de väljarna kommer de aldrig kunna återhämta. Aldrig i livet. Det är kört. Så
lösningen för dem det är väl att fortsätta flöda in nytt folk i landet. Ja, det är ju ett självförvållat problem, va? Ja, röstboskap liksom. Ja. Nej, men, Löfven stod ju också upp och sa det att kommer högern till makten då ligger löntagarna taskigt till. Men det är faktiskt löntagarna som har lämnat eran skuta för att ni har svikit löntagarna. Mm. Det är min tanke. Okej, vi har kört 45 minuter. Ska vi börja med? Ja. Ska vi börja? Redan. Jag ska gå och laga mat till min dotter här. Ja, jag ska gå ut för att vi har fantastiskt väder här idag. Okej. Trevligt. Jätteskönt. Ja, här hade vi fint väder i morse. Sen började det spöregna. Men nu är det fint igen. Ja, man här, du vet, jag bor ju i Sverige. Man längtar efter våren, man längtar efter att allting börjar växa och man kan börja odla och sådär. Ja, verkligen. Jag vet ju var du bor någonstans. Och det är ju så otroligt fint runt om i området där. Så att jag kan tänka mig det, just som du säger. Och det är inte lika roligt i och för sig när det är 1 meter snö och 10 grader kallt. Nej, men jag ser verkligen fram emot det. Och idag är det toppenfint väder. Så det ska bli kul att gå ut och snickra någonting eller kolla till växthuset. Du vet. Ser fram emot det. Hur mår kycklingarna? De mår jättebra. Vi har nu 17 stycken. Okej. Ja, alltså totalt. Fjäderfän. Och 4 av dem är ju nu 8 veckor gamla. Och försöker komma in i flocken. Det är kul att observera det här. Härligt. Vi har en stor hage för alla höns. Och stängslet är så pass stormaskigt. Så att de här små, de kan kliva igenom. Och det är precis vad de gör. När det blir lite tufft, vet, när de andra hönsen och framförallt tupparna försöker sätta dem på plats. Då drar de iväg. Och är på egna äventyr utanför. Det är härligt att se dem. Ja, nej, men det är sånt där som är dels, jag menar, och kunna kultivera det som du gör och odla egen mat och jag kommer ihåg det från när jag var barn, i och med att jag växte upp i Norrland. Vi gick ju alltid och det var ju mocka skit till grisarna, var inte lika roligt, men hämtade egna ägg på morgonen i stallet eller jag vet inte vad det heter, hönsgården. Och ja, jag tyckte det var hur kul som helst, va? Så jag förstår precis hur du känner och hur du tänker. Ett härligt liv på det sättet. Precis, det är det är. Jag tänkte att det skulle vara bra. Du vet, när jag flyttade ut till den här gården. Tänkte det här kommer bli superbra, tänkte jag. Jag hade ingen aning om hur bra det skulle bli. Det är mycket jobb också i och för sig. Men alltså, så länge du mår bra som människa, då är det ju värt varenda grej. Som du säger, gå ut och snickra till någonting. Eller, jag har ju sett att du har gjort lite små korta videor runt om på området. Och vi lever en gång, då ska man ju faktiskt må bra. Ja, det är fantastiskt. Nu tror jag inte på det, utan jag tror att man fortsätter. Jag är reinkarnationist, som du det kanske du inte visste. Nej, men verkligen ha ett bra liv, det kan jag verkligen skriva under på. Och gör det som du egentligen drömmer om att göra. Försök att sträva efter det. Varför inte? Nej, jag har ju själv här letat efter en farm som jag kan åka ner till fredag, lördag, söndag. Det var innan det här tokeriet började. Men jag har faktiskt inte hittat någonting. Men jag ville ha lite djur. Jag vill ha mycket fruktträd. Ville kunna gå ut på en lördag och jobba lite med kroppen i trädgården. Och när vansinnet här är slut, då kommer jag fortsätta leta efter det. För jag håller med dig.
det är en tillfredsställelse, och det är en tillfredsställelse för själen framför allt. Exakt. Ja, jag hoppas få se den där gården sen som du skaffar dig. Absolut, det kommer. Det var någon gammal gubbe som sa, någon filosof som sa, allt en man behöver på sin ålders höst, det är en trädgård och ett bibliotek. Mm. Bibliotek har jag faktiskt. Ja. Jag har gjort ett rum, för jag har ju alltid varit boknörd. Så jag har gjort ett rum i huset där jag bara har böcker. Nu när den så kallade pandemin började, då flyttade min son in i det här rummet. Och han packade ner alla mina böcker i resväskor. Så jag har 10 resväskor som jag måste plocka upp och göra tillbaks biblioteket, men jag håller på. Ja. Varje gång jag åker till Sverige, det första jag gör är att gå in i en bokhandel och se vad det är för nytt som har kommit ut. Och nu under pandemin så har jag köpt mycket via nätet, men det blir ganska dyrt i och med att böcker är tungt att frakta. Ja, just. Så att det har mest blivit engelska böcker, men jag tycker det är kul att läsa svenska böcker i och med att det är så sällan jag pratar svenska. Det är med dig och på YouTube, annars det är ingen svenska överhuvudtaget. Okej, Stefan. Ja. Jag ska laga mat till min lilla dotter här, och klockan är, vad är hon? 18:30 här, va? All right. Hon ska sova. Hon har skola bara tisdag, onsdag och torsdag. Men skolan är ju hemma. Så att hon får sova tidigt måndag, tisdag, onsdag kväll. Jag förstår. Hon har ju... det var väldigt trevligt att snacka igen. Ja. Vi hörs ut med vägen. Vad säger jag? I Filippinerna. Ja. Nej, men vi hörs ut med vägen. Det vet du alltid. Absolut. Jag ska lyssna på ditt program nu när jag lagar mat. Okej. Ha det bäst, Stefan. Ja, detsamma. Tack så mycket. Hej. Tjena.